i studion varje gång vi sprang till klubben. Resultatet är att lommene våre är luben. Walalo, mennesker är syke. När man är på topp sjuk, ta på deras psyke. Aki den som skryter, men alltså är de fryser. Hachu, hjärtat är lika kallt som isen. Walla, vi har krigat, vi jobbar hela tiden. Armbågar fram och sida till sida. Yeah, fake stopp och sia. De långt bort från mina. Allt pekar bara upp, så vi följer efter pila. Det går skitsnabbt. Jag kommer från bunnen. Och det jag gjorde, det jag gör.